Hörni, varmt välkomna in till en ny vlogg. Vi är kvar här i Seoul. Så härligt. Ja, och i dagens avsnitt så ska vi visa er, alltså vi ska äta och shoppa oss runt i Seoul. Vi checkar in på ett nytt hotell. Så ni ska få se ett väldigt, väldigt fint, trevligt hotell där vi ska bo sista dagarna. Jag ska visa vad ni absolut måste köpa när ni är här. Vad ni inte får missa att köpa med hem. Vad gör vi mer? Jag vet inte, det kommer nog bli en liten överraskning också. Allting är inte planerat i detalj. Nej, alltså ni får hänga med oss som vanligt. Och missa inte, för ni kan också vinna ett maxat kit i den här videon. Så häng med nu, så lever vi i Seoul några dagar. Hello. Hello. Nu ser du väldigt fin ut, måste jag säga. Ja, det är bara att jag runnit ner lite bedövning här. Aha. Så att den här delen är lite borta. Men annars är det... Men annars känns det okej. Ja, och jag är så taggad på mat. Kolla här. Här är vår härliga säng. Och här har vi beställt massa god mat. För vi kände att nu är vi liksom två... Alltså, den här har börjat blöda som jag har tagit bort. Och jag ser ut som en galning. Så sällan man bara är på hotellet. Jag vet, och det kändes så lyxigt att så här, fan vad mysigt att bara hänga här. Vi ska kolla en video och vi ska planera Kanske massa... hyra en film. Hyra en film, ja, massa sånt mysigt. Det gör man ju sällan liksom. Så nu då har vi då beställt upp den här maten. Så nu ska vi sätta oss och äta. Här är någon god soppa. Det här är ju väldigt vanligt, väldigt koreanskt med så här tunt skuret kött. Pommes, vi har någon god kimchi, ris och vi har massa kyckling. Gott, gott, gott. Men kolla här då vad gulligt. Varje kväll så kommer de ju hit. Eller varje kväll, som att jag har bott här så mycket. Ikväll så kommer de hit. Ställer tofflorna så här. Ställer vatten. Och sen är det här hon som jag vann. Och sen lägger de eye patches så här. Så det är så jävla gulligt. Alltså så koreanskt att liksom lämna eye patches. Jag vet inte, vad får man på andra hotell? Ja men typ, ja vatten. Men det är så gulligt då att de lämnar eye patches liksom. Men nu hugger vi in. Okej hörni, här har vi vårt första rum. Här har vi alla beautyprodukter. De står här samlade. Och här har vi bord, soffa, otrolig utsikt. Ett litet mysigt vardagsrum. Och där borta är lite minibar och grejer. Sen går man in här. Och det här är det mest otroliga rummet. Alltså kolla här. Badkaret, den här vyn. Så när man drar upp de här gardinerna på morgonen. Det är så jäkla fint. Och här då har vi alla beautyprodukter. Står samlade här. Hello, hello. Sen har vi mer beauty, kosttillskott. Här har vi duschen med en sån liten pall. Beautyprodukter, spegel och spegel. Väldigt stort rum. Och sen så har vi ju såklart den här japanska toaletten. Med varm sits. Här kan man liksom trycka i vad man vill ha. Man vill ha ner den här nu. Man kanske vill ha en full flush. Ja, och sen kan man ju välja olika typer av liksom tvätt i front och så vidare. Torkning kan man också välja här om man vill ha tork eller man vill ha i fronten eller bak. Så det här rummet är ju alltså 10 av 10. Så jävla mysigt alltså. Sen går vi in här och då har vi sovrummet och där sitter du. Hallå. Och här har vi då sängen. Och nu ska vi se. Vart är det man drar upp gardinerna? Perfekt synk också. Alltså kolla. Alla bara går upp samtidigt här. Och då ser man ut. Kolla vad fint. Och solen lyser. Sist men inte minst. Sminkbord. Och en liten closet. Har ni sett? Helt jävla perfekt va? För alla kläder och grejer. Lådor. Slänga in massa skit. Jättefin utsikt. Här har vi paraplyerna så man inte ska få någon sol på sig. Ja precis, paraplyn så man inte behöver få sol i ansiktet. Så jävla nice att allt bara är där inne. Ja, så det här var vår lilla room tour alltså. We really like it. Och nu är det ju morgon och vi ska gå ner till gymmet, spat och frukosten. Så att ni får hänga med oss. Min hud är svullen efter mina behandlingar. Du ser ändå rätt bra ut. Jag har bra läkskinn. Ja, exakt. Den här tog jag också bort. Jävligt stramt. Så att,
Vi hoppas att det går ner med tiden så att säga. Men det känns ändå bra. Det börjar kännas torrt och stramt och så vidare. Men det känns ändå bra. Så att nu ska vi ta och gå ner. Och ni får såklart följa med. Jag trodde vi skulle träna. Hörru. Ja, jag måste ha ett fint bild på mitt fina sätt. Hur nöjd är du att de har Alo här? Ja, så jävla nöjd. Men vad har de där borta? Har du berättat det? Pilatesmaskin. De hade ju 3 olika. Jag vet, jättemånga. Ska jag visa er? Visa några konster? Ja. Jag tänker inte hoppa upp på den där nu. Jo, det ska du. Favorit för kvällen, dagen. Eller koffeinfri, då spelar det ingen roll. Jag tar mitt. Nej, jag tar det. Har du sett vilka spices? Okej, så här har vi då Korean station. Så här är det koreansk Gigantisk, mat. Alltså gigantisk. Här kommer Asian station. Så här kan man få massa goda rätter, nudlar och så vidare. Kolla här. Här är det olika dumplings till exempel. Ser ni vad gott? Här kan du också se lite Här är rätter. olika grönsaker. Här kan man få se lite rätter man kan välja. Så det finns Daily Special Noodle. De har kött. Och här har de då en äggstation. Och då kan man välja vilken typ av ägg man vill ha. Och sen finns det även lite olika såna här grejer. Här är liksom lite street food som alla gillar. Så den här har vi sett jättemycket av. Men det där såg jävligt gott ut. Rullad omelett, det måste vi smaka. Ja. Och sen så är det någonting där i. Och det här är väl spicy fried chicken. Gott, det älskar man ju. Och sen har man någon god grej där. Så här måste vi ta och testa. Här har vi alla olika typer av frukter. Yummy. Här har vi då massa sushi. Tofu-sallad, rädisor. En hel salladsbar har vi här. Gott. Grekisk sallad. Tomat och mozzarella. Caesarsallad. Här är massa ostar. Här gör de då all typ av kaffe, matcha och så vidare. Och sen har de allt det här. Kolla här. Här är liksom chokladfontän. Så här är vit choklad med jordgubb tror jag. Och sen här har vi vanlig choklad. Och så kan man doppa de här grejerna i det här. Sen här då så är det bakelser med liksom matcha. Sen här har vi massa goda frukter. Lite yoghurt och olika grejer här. Och så tror jag att här kan man få pannkakor som jag ska ha. Okej Karlsson, hur smakar det? Alltså otroligt, du måste smaka den här. Är det fried chicken? Ja, lite spicy. Eller, ja. Jättegod ju. Alltså hur länge har de öppet? Jag kan lätt käka här i ungefär 6 timmar. Man kan äta här en gång och sen behöver man aldrig äta igen. Jag ska fråga dem om jordgubbar, för det är jag sugen på. Hur smakar den där rullade omeletten? Det där var fisksås, det var ingen god. Aha, men rullade omeletten där? Nej, det är god. De har också tillverkat en omelett. Och rullade omeletten man så gott på. Lite paprika, lite lök. Ja, du har en omelett där. Ja, så baconen, kolla den är... Gott, super crunchy. Ja, men den står. Och lite olika juicer. Sen har ju du din här också. Det är potatis som är lite sötad. Vart är vi på väg nu då? Nu ska vi till en otrolig restaurang som heter Elin. Du säger det där. Va? Det är ju Ja, säger okej. Den ska vi till. Bra. Den är nämnd av Guide Michelin och det var svingod mat. Men nu ser jag att det är kö. Emily behöver ju en keps nu. Man får inte vara ute i solljuset efter laserna. Så den här får det bli. Finns det något fint krimskrams? Ja, kolla den här. De har alltså jävla mycket saker här inom butikerna. Ska ha den så på handen. Fint. Har ni varit på något kattcafé nu va? Senast? Jajamän.
Vad kul. Jag var på det i Vasastan. I Vasastan? Finns det inte? Finns det ett kattcafé i Vasastan? Visste du inte det? Nej, det visste jag inte. Ja, du bor ju i Vasastan. Nej, Du jag måste ju bor- vara ja, på inte, det. inte länge till. Nej, inte längre. Nej. Kolla, vill du ha en sån stor? Ja, gärna. Eller fofo. Helst en lapp. Jag vill inte ha bo. Där har vi en häst. Va? Där är jag. En gunghäst, tror du det funkar lika bra? Som... Hon vill ju ha en häst för att det är hästens år. Gunga fram Ja, i det nya året. det är väldigt kul. Den ska jag köpa på skoj till henne. Ja, gör det. Jag håller på Jag att har köpa, köpt dryck till jag håller oss. på att köpa överraskningar. Du får gå ut. Och nu, oj vilken gud, är det lemon? Felicia, har du hittat något du vill ha? Snabbt. Jag ska på en baby shower. Man kan ju gå lös här. Kolla alla de här grejerna. Hon försökte jag vinna på en sån där klarmaskin. Här kan jag köpa henne. Alltså har ni sett alla bag charms? Alltså, jag ligger ju i lä. Varför har jag bara en? Let's go to a favorite place. Tillbaka till presenterna då. Okej, vad ska jag få? Present. Vi börjar här. Här är första. Okej, den här såg jag ju. Det var ju välbehövt efter min laser. Ja. Den måste jag ha på huvudet idag. Sen har du velat ha den här saken hela tiden nu. Så nu tills du har hittat den så får du en sån här. Fy fan vad roligt. Alltså jag vill ju ha en Hermes-häst. För att vi har gått in i hästens år. Och nu har jag fått en gunghäst. Oj vad fint, jag ska sätta på honom direkt. Alltså nu är det. Alltså Hermes, släng dig i väggen. Här kommer gunghästen. Alltså här kommer gunghästen. Alltså jag kommer ändå in med liksom... Trend since 1992. Exakt, alltså verkligen Milo. Kolla. Alltså jag och unghästen. Du måste lansera en egen. Vad är det där? Sen kunde vi inte hålla oss på en lägga. Och jag ville ju ha en sån Yippee! Oj vad fint, det är finaste presenten jag har fått tror jag faktiskt. Det hoppas jag verkligen inte, men... Jo men alltså jag blev jätteglad. Alltså när jag är i Korea då blir jag jätteglad för att få en liten Hello Kitty. Jag ska direkt hörni lägga ner alla mina såna här läppglans och sånt här i. Pennorna, men det var inte... Nej men ungefär, kolla här. Motsvarigheten som du hade blivit lika glad för i LA. Vad jag hade blivit lika glad för? Ja men någonting på Target kanske. Alltså där hade jag också kunnat bli glad för något litet. Alltså det är det. Jag blir glad för det lilla i andra länder, förstår ni? Hemma måste jag få något fint. Lägenhet. Exakt, då måste jag få en lägenhet. Men här, bli glad för det lilla. Ska man lägga i allting eller? Nej. Så, då är min Kitty fylld. Kolla vad fint att kunna bo här i. Hejdå! Gud, Felicia gillar inte att vara med framför kameran. Hon gillar bara att vara bakom. Men vet du att följarna, de älskar när med Felicia med framför. Det är sant. Ja, De pratar ofta om alltid- dig. Ja, de vill att Och du ska vet bli mer du, ompysslad. de undrar ofta om du också får äta. Så att nu tänkte jag att... Alltså det måste jag ändå säga, det får jag alltid. Så nu tänker jag att nu måste vi visa Du här. ställer allt över mig nu. Alltså överkompensera så Felicia verkligen Oj, visar. Första gången. Exakt. Du bara, nej men första gången man får smaka Oj, på vad någonting. spännande, vad roligt för mig. Man brukar ju alltid gå hungrig annars. Ja, men vänta, vad händer nu? Han har lite billiga med dricka här också. Så nu är det bra Så, nu. nu stänger vi. Ja. Jag vill att Felicia ska ta första tuggan. Ja. Ska jag ta första? Ja. Så vill man ha liksom allt på en... Ja, the whole Den ska experience. ju Men du kommer gilla också tror jag bara äta bröd. Att du gillar ju så. Det är som Man att måste hon nästan äter hålla bara mig. kött och hon äter bara bröd. När jag åt mina saltbröd i morse åt jag bara undersidan. Bara undersidan. Ja, för där är det crispy. Det här är en udda burn. Det är hon faktiskt. Oj, där kommer den där krämen också. Uff, och bara fettet på kött. Ja, jag tänker ofta på det när jag äter kött. Nu ska hela den här in. Ja. Jordgubbarna. Lish, nu måste du låtsas att det är gott. Alltså verkligen spela här för Lish. It's Nej, den var lemon. god. It's lemon. You liked lemon, I know Oj, den var that. jättegod. Here för Lish. Okej, är han tur nu? Gott. Fan. Hörni, kolla här. Alltså vad är det här? Matcha på matcha liksom. Det är ett bröd, matcha-kräm, lite... Ja, det är verkligen Det här är matcha-kräm. lingonberries. Det tror jag inte för Lish. Samma goda bröd, Resten äcklig. fast lite mindre. Men
Om man inte gillar matcha. Det är mycket så tror jag matcha-smak, eller? men ändå matcha-smak skulle jag säga. Men jag gillar ju det, så det är gott. Men du gjorde inte det förut? Nej. Du har lärt dig? Alltså du är matcha girl, du kollar på dig. Visst? Med din lilla bredvid också. Matcha Och girl. Kitty och jag, vi äter matcha mest vi. Ska jag testa en sån här? Ja, säg vad det är för någonting. För det är typ en böna. Är det en böna? En bönröra. Det är en bönröra. Väldigt speciell. Du måste. Men jag gillar ju inte matcha. Du måste. Men jag gillar ju inte matcha. Ja, Nu är det du som ska bli fin inifrån. It's gonna be painful. Och utifrån. Fin inifrån och ut, hörru. Nu har vi jobbat på utsidan, nu jobbar vi på insidan. Är det godkänt, Julia? Ja. Nej men. Oj, det var så illa. Vart är vi på väg nu då? Nu är vi på väg tillbaka till matstället. Och jag har ju full mundering nu för min laser. Jag skulle bara behöva ett munskydd också. Du ser lite känd ut nästan. Visst, om jag hade haft ett munskydd då hade man ju inte sett något. Nu är vi live. Det här är ett sånt jävla tips på ställe alltså. Vi beställde alltså. Jag är så nyfiken. Ja, så vi nej vänta, här ser man lite mer va? För ni hade varit här innan. Precis, och vi tyckte det var så jävla gott. Beef noodle, 7 stycken dumplings, pickled cucumber, 2 cola, 1 öl. Vad var det kostade, sa du? 120 kronor. 120 kronor. Alltså förlåt, Det är helt men sjukt. alltså, om vi är i LA då kostar ju de här 1000 spänn. 1000 spänn. Ja. Nej men alltså det är ju helt sjukt. Ja. Nej, men och det är Michelin. Ja, En eller Michelin, vad säger man? nämnt i Nämnt. Michelin. Ja. Jo men det är Michelin. ändå en stor Ja, grej. gud, ja. Det är inte helt enkelt att få den. Nej, och ja, men så här, det är ju verkligen ett hål i väggen. Ja, gud, ja. Och liksom, det är inte så lyxigt. Det är liksom... Nej, och området, alltså det är väl Exakt. fint men det är inte... Ja. Men man gillar ju ändå den här, alltså bra jävla mat till ett billigt pris. Hit går ni om ni åker hit. Sätt en liten pin på kartan. Yum, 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 yum. Har vi Alltså, ätit sånt här? den där. Godaste. Har ni gjort det här? Den här. Det här är Så jävla gott. Okej. Dumplingsen. Otroliga. Och så är det små såser här. Felicia, hur många dumplings får den av 1 till 10? Den här? Nej, alltså restaurangen. Restaurangen, av 1 till 10. Ja. 8,5? Ja, eller vad säger ni? Någonstans där. Ja. Alltså jag är uppe 8,5-9. Jag tycker att det är autentiskt gott. En perfekt beskrivning. För det är klart att det saknar det där sista för att bli svinbra. Men jag skulle också säga, det är också så här, jag tycker det var jättegott för att vara det det är. Exakt. Och jag kanske inte uppskattar, alltså jag älskar ju sånt här men det finns annat jag tycker är Ja, godare. men jag har ju ätit sämre sånt där på dyra. Jag har nog aldrig lyxiga ätit en sån här ställen. bra faktiskt. Nej, alltså, Det skulle jag ändå säga. ofta är de ju mycket sämre. Yummy! Nytt litet område hörni. Är det dags för spel igen? Oopsie! Ska jag börja? Oj, 20. Okej, då vill jag spela några också. Är det 20 stycken? Ja. Hur skjuter man ner? Där. Den är jättesvag, det ser jag direkt. Nylund, det där var ingen vidare försök. Du, försök med den. Jag har många försök. Nu då. Du släckte! Jag vet, han gör det. Man blir så fucking arg på den. Jag ska testa. Nej, det där kommer aldrig gå. Jag är upp. Okej, jag testar den här nu. Nej. Elin, det där var mitt sämsta man Jag kan inte någonsin. riktigt tro på att du har vunnit. Vad var det? 3 stycken? 3 gosedjur, 2 labubus. Kolla han längst uppe till vänster där. Här är det då, de sjunger karaoke och gör typ TikTok-danser inne i bås. Ser du det? Och här är det några coola killar, men han här uppe, han är liksom... Ja, de kör. De bara wow. Men hon bara står där. Ja, och så bara vinkar. Ja. Nu är vi inne på Olive Young och köper lite grejer. Den här butiken är så fin. Jag skriver in locationen här. Jag köper sminket från min färganalys. Shiseidos ögonfransböjare kostade, vad var det, 100 kronor eller någonting. Mot i Sverige där den kostade typ 500 kronor. Jag kan också slänga in färganalysen här för det var så jäkla roligt att göra den. Så jag slänger in den lite här. Häng med mig här på en färganalys i Korea.
So you are autumn nude. Som ni märker så är jag lite chockad över mitt resultat och jag alltid har fått light spring. Men det jag ska undvika är för starka, för mörka och kalla färger och de här lite murriga. Utan jag ska ha de här lite mer ljusa, pastelliga, varma färgerna. Och till smycken så är det guld och champagne och sminket ska vara lite glossigt. De analyserar även hudtonen och här får jag tips på smink, läppglans, ögonskugga, vilket jag älskade. Man får även tips på vilken typ av glasögon man ska använda och även vilket mönster på kläder. Jag tyckte verkligen att den här färganalysen var väldigt intressant och att jag fick det här nya resultatet blandat med mitt gamla. I alla fall så köper jag de färgerna och så ska vi gå runt lite här. De hade då Olive Better här, så Krippa har köpt mig en vad är det, lemonad typ. Ja, precis. Så det är någon hälsolemonad. Kolla här. Här är det då en kollagenshot. Kolla vad gulligt. Då lägger de den i så här. En liten kollagenshot. Så nu ska jag in med den här och så trycker vi. Vill du kolla så? Så där då. Ja. Och så passande såklart så har de grönt sugrör. Så öppnar vi upp den här. Alltså kollagenshot till min lilla grej liksom. Oj vad god den var. Vad är det för smak? Peach. Peach. Alltså 10 av fucking 10. Nu återgår vi till shoppingen. Alltså de här har jag sett så mycket om. De här beställer man på Amazon också. Det är alltså glutamin som man lägger på tungan så att man tar upp det snabbare. Så det är alltså ett kosttillskott som ska ge massa energi. Jag har sett massa på TikTok som är koreaner, rekommenderar den här, att de har det i sin rutin. Sen det här SPF:en, den är rekommenderad av makeupartister. Så den blir lite så här utjämnande och glowy. Den här, om man har gjort laser typ, som jag har gjort, då ska man ha den. Det här, deras mest sålda. Och den andra letar jag. Den här finns i Sverige. Köp den. Det är deras mest sålda här. Vad heter märket? Jättebra fråga Elin. Kan du läsa? Men vet du, den här har vi inte hemma. Det här är en tone up-kräm. Det här är väldigt vanligt här. Att den är lite mer uppljusande, förstår du? Mot den vanliga. Men jag vill inte ha mer uppljusning än vad jag redan är just nu så att säga. Men den här ska jag i alla fall ha för laser. Den åker raka vägen med här nu hörni. Det här är kul. Kul ska jag säga. Kolla här. Det är alltså en sån cushion foundation. Så att man pumpar ut sådär och sen så tar man på den. Så då kan man ha det i handväskan. Den här, jättepopulär. Den kommer jag också köpa med mig hem. Du har inte gjort det än? Nej. Nej. Så Elin, den åker ju raka vägen ner. Den har jag hört ska vara otrolig vintertid när man är extra torr. Så har vi ett favoritmärke här, det är Alba. Sen letar jag, nu är jag på jakt. Jakten är i mig efter nya sheetmask. Här har vi då de som återställer huden som bäst. De här Abib, här har jag sett jättemycket av. Så man ska både ha den här och den här. Så när man typ har råkat fucka upp med syror eller laser som jag nu har gjort, då ska det här vara de mest lugnande maskerna. Så jag känner ju att båda de här åker ju med hem. Och då kostar en sån 40 000 för ett kit, Elin. Vad är det tror du? Det är 10 stycken. Och hur mycket är 40 000? 248 kronor. Ja, det är ändå ganska dyrt. Ja. För vissa masker här kostar ju typ 6 kronor styck. Ja. Men i Sverige tror jag inte att 10 masker kostar 248. Här är också så jävla kul, alla de här grejerna. Alltså alla de här padsen. De här ska vara skit. Alltså de här inte jag har köpt än. För att jag tänker så, vad kan Carrot göra? Men vart jag än kollar så är det här en av de mest populära. Som är så morot. Ska du köpa den? Jag vet inte Elin. För den säljs bara i 2-pack och jag känner, gud vad mycket. Men jag har köpt många. Här är de här som inte jag har hittat någonstans. De här ska vara svinbra, de här retinol padsen. En tjej som jobbade på Glow ID, hon sa till mig, köp de här om du hittar dem. Och jag har inte hittat dem. Förrän nu. Det här är en så jävla rolig grej här. De tvättar ju fötterna direkt när de kommer hem. Så då har man spray för fötterna. Så man enkelt bara kan spraya fötterna och tvätta dem. Så jag behöver ju absolut köpa med mig en sån här hem. För nu känner jag, gud vad ofräsch jag är som inte tvättar fötterna direkt när jag kommer hem. Så den ska med. Nu köper jag storpacken hörni på det här.
Alltså varma masker, kalla masker, såna här med fina små clouds på. Elin har också hittat någon ny favorit här som heter Snuggle. Alltså det luktar jättegott. Är det så? Ja. Du kan lukta Men här. okej, jag kanske behöver en Känn. sån. Så god ju. Förstår du vad trevligt att spraya på sängkläderna? Ja, så innan man lägger sig. För det finns ju några såna här i Sverige men, Nej, men de doftar är inte ganska lika dyra gott. Ja. och typ den här var väldigt Vad god. sa vi att den här kostade? Ja, nu har vi inte räknat på det, men 10 000. Jag så 100 någonting, Ja. typ. Ja, de här ska jag köpa. Sen här hörni, det är de här maskerna som kostar 6 kronor styck, Mediheal. Sen är den här också jättepopulär. En liten carrot. Du, den Men här. det här, älskar det här märket. Här köper man mycket ifrån. Det är ju som att vara i himlen och vara här, förstår ni. Det shoppas på. Det är ju så liten påse. Hur har de tänkt att jag ska få plats med det här i påsen? Det är liksom helt orimligt skulle jag säga. Har ni möjligheten att också köpa K-Beauty till 20%. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Nordic Feel. Och jag tänkte att jag skulle visa er mina favoriter som jag har köpt med mig hem. Som också finns inne hos Nordic Feel. Och med koden Emily20 så får ni 20% på all K-Beauty inne hos Nordic Feel. Och det är ju så jäkla roligt för man ser verkligen när man är i Korea hur mycket av de här grejerna som är toppsäljare som vi faktiskt också har hemma. Vilket gör mig så glad så vi alla kan ta del av det. Så jag ska dela 5 stycken favoriter som jag köpte med mig. Först ut så har vi det här återfuktande serumet. Och det här passar verkligen precis alla. Det här är ett återfuktande serum som sjunker in på djupet, återfuktar, plumpar, ger massa glow. Så här vintertid så är ju allt man behöver den här återfuktande serumet. Jag får tusentals frågor om just vilket serum man ska ha. Och här är verkligen det optimala, jättesnällt, lugnande och så vidare. Från samma märke så har vi ett otroligt lipbalm. När vi var i Korea så tatuerade vi ju våra läppar och då sa de att vi måste återfukta. Så jag gick in på Olive Young, frågade dem vad är ert mest sålda, mest populära lipbalm och det var det här. Och den är verkligen otrolig. Och ni ska se, kolla glansen. Alltså det är liksom som ett fint läppglans. Samtidigt som det bara är ett vårdande lipbalm. Ris och ceramider, 2 toppingredienser. Det här är en av deras mest sålda toners. Och den är så här mjölkig och härlig. Ni vet hur mycket man vill ha den här konsistensen. Som är mjölkig men den sjunker in. Kolla glowet den ger och den jämnar också ut hudtonen. Så den både återfuktar, jämnar ut hudtonen om man har liksom pigmenteringar och så vidare. Men också att den går in och plumpar, perfekt under smink, du kan klappa in flera lager. Ett varumärke som verkligen toppade listorna i Korea var detta. Och den innehåller även ris och den innehåller probiotika. Och det här är då en essens som är ännu tjockare i konsistensen än den som vi såg innan. Så här ser ni. Så den här kan ni klappa på ovanpå om ni vill. Eller bara köra den här innan ni går på med serum. Så den går också in, jämnar ut hudtonen, återfuktar, ger massa glow, är lite tjockare i konsistensen. Den här passar också perfekt att blanda ut med en krämfoundation. För att få den mer liksom glowy, lite lättare att liksom applicera i ansiktet. Hailey Bieber har gjort ett sånt hack till exempel. Så testa att blanda den här med din foundation. Sist men inte minst ett varumärke som är så roligt att Nordic Feel har, det är Medicube. Det är också så stort i Korea och den här gelen, så ni ska få se konsistensen. Den är så härlig. Det här tar man då som sista steg. Så att man toppar liksom sin rutin med det här. Och den verkligen låser in fukten, återfuktar, har kollagen i sig, stärker hudbarriären och funkar perfekt med det här devicet. Det var överallt i Korea och jag använder även den hemma för att underhålla. Jag gjorde ju lite behandlingar i Korea för att underhålla, lyfta upp, få produkterna att gå djupare. Så glöm inte nu, koden Emily20 ger er 20% på all K-Beauty inne hos Nordic Feel. Och jag lägger alla länkar här under. Okej, nu är vi på ett nytt ställe. Vår hotell rekommenderade det här stället. Och det ser väldigt lovande ut. Den här salladen är typ samma som vi åt på nyår. Den var så jävla god. Lite syrade, fermenterade morot som var väldigt stark. Och här är det typ någon vitkålsaktigt. Också några inlagda grejer. Här har vi det. Här ska vi grilla kött. Och sen på menyn så är det massa olika köttsorter. Och
Och sen finns det även några vanliga rätter som också bara... Gud, man kan ju verkligen inte vara vegetarian här. Så det här ska bli jätteintressant att se om det är ett nytt så här Men är det favvo inte kul favvo. att liksom, vårat hotell ändå rekommenderar liksom ett liksom, litet autentiskt ställe som ligger liksom verkligen off? Ja. Det är väldigt spännande faktiskt. Det är inget så här superstort hype-ställe utan det är ett litet hål i väggen liksom. Så vi får väl se då när vi börjar få in mat och så om det är så gott som vi tror. Alltså vet du, god smak. Udda Att det är kallt. att det är kallt. Du hade väl haft det varmt? Ja, de var känner jag med. jättegod. Jag kände lukten var jättegod. Jag har inte smakat dem än. Nej men smaka en gång. Men det som är udda är att det är kallt. För de smakar verkligen liksom. Ja, perfekt. Men vi kanske kan lägga dem på grillen typ. Alltså, god smak tänker jag med lite kött typ. Det skulle vara lite mer, alltså ljummet. Exakt, ljummet har direkt. Varför är det is liksom? Wow, is it Hertog by Emily? Wow. Vad har du för 5 tips här till alla i Korea? Det ska ni få veta när jag kommer till hotellrummet. Nylund. Bästa köttet i Korea? Jag säger... Bästa restaurangen. Är svenska jordgubbar lika bra som koreanska? Nej, koreanska är bäst. Men det är inte svenska på sommar. Man vet att jag tycker de är så jävla... Nylund, smultron eller jordgubbar? Gå in i någon rom. Hörrni, god kväll. Alltså nu har vi kommit hem från en jättegod middag, eller hur? Supernice. Alltså summa summarum, vi rekommenderar verkligen det stället. Vi slänger in vad det heter. För det var... Ja, men det Alltså var verkligen... men det här var ett av de ruffigaste när man kom utanför. Man bara, really? Men verkligen så här genuint barbecue-ställe. Och när vi gick runt hörnan så såg vi också att det var mycket fler sådana Ja. så här gamla, genuina restauranger. Så att det är verkligen ett tips. Och tips att hitta sådana ställen också. För det är så trevligt med det här gamla. Det kändes ju som genuina. att det var ett så här familjeägd restaurang som verkligen... Hon dottern som serverade oss, hon var ju också grym på engelska och på grilla. Ja, nej hon var otrolig. Så nu sitter vi här i sängen. Vi har fått in eye patches av vår night service. Alltså det är ju ett otroligt jävla lyxigt hotell. Man har ju inte råd att bo här många dagar. Alltså, Så är det. Ja, produkterna som ligger där nere. att de ändå skickar iPatches. Ja, jag vet. Men ni ska få se hur det ser ut här. Vi har... Hallå, där ligger alla mina produkter. Yes, färgkoordinerat. Som Kristoffer har gjort idag. I morgon bitti så kommer ni få se mina toppfavoriter. Typ 20 produkter kanske som är mina så här. Om ni ska köpa någonting. Ni lyssnar ju också på en galen person så ta det med en nypa salt, hörni. Ta det med en stor nypa salt. Så nu har vi beställt upp peppermint tea, eller hur? Och en cheesecake. För att jag var sötsugen. Vilken cheesecake som helst. En baskisk cheesecake. Precis. Där har vi haft en stor diskussion om jag, Sanne och Sebbe. För att hon sa att det verkligen var en grej. Och sen dess har jag sett den överallt. Kommer inte cheesecaken från Bastien? Ja, det var det hon sa. Ja, Och det- vi förstod ingenting. Det här vill jag säga att jag har lärt mig på så Asterix Obelix eller något annat. Jag har fan ingen aning. Men det jag tänkte också att vi skulle säga nu. Det är egentligen vad så här, våra favoritgrejer i Korea har varit. För att jag tänker så här, ni som ska åka hit. Lite kort och gott bara så här. Favoritområden. Vad ska man tänka på? Vad kan man skippa typ? Det här är ändå imponerande. Du har ändå lärt dig vad alla områden heter. Jag kan säga typ så här, den där restaurangen. Och då säger du, ja men det är Gangnam eller det är där. Jag är helt lost. Ja, jag har ändå verkligen kollat på kartan så jävla mycket. Men det är typ för att min karta funkar bäst. Så jag har alltid kollat på kartan. Så jag skulle säga så här. Direkt när ni kommer hit, då åker ni till... Heter det nu då Sengsu? Sengsu. Skitsamma. Vi lägger in. Det området åker ni till först. Det är det mysigaste. Det är där vi är i första vloggen. Det är massa beautybutiker, mysiga små Olive Young. Det finns saltbreads. Det var ju där vi åt det här pannkakorna. Det finns massa goda, ja, men allt möjligt. Alltså jättemycket trevliga saker. Mysigt. Det är också i det området som både man gör eget läppglans. Det är där man gör egen parfym. Alltså de har mycket liksom coola grejer där. Men sen tycker jag att man ska våga hålla sig till ett område också. För att
det blir lätt om man börjar åka fram och tillbaka. Det är bara, Men jag tycker också en dag på varje ställe, eller hur? och även om det känns lite dåligt så kanske det blir bättre på kvällen. Det blir bättre med restaurangerna. Alltså håll er liksom... Men jag skulle säga så här. Gangnam, det kan du hitta i vilken storstad som helst. Alltså det är så här, lite lyxbutiker, lite kliniker och sånt. Vi var ju där med Reone, låg ju där till exempel. Det, ja, alltså det var väl kul att se, men jag vet inte, jag hade kunnat skippa det området också. Fast alltså, en dag, Ja. helt okej. Men det beror ju på, alltså är man här i 3 dagar då hade jag kanske inte prioriterat Nej, precis. det. Men är man här en vecka, alltså var en dag. Men sen tycker jag också att det stället där vi var idag, det tycker jag vet inte vad jag tycker om det alltså. Jag tycker det var mycket folk och konstiga saker och det var... Men det jag måste säga, det området, om ni gillar vintage, där var alla vintagebutiker. Så att då åker man väl dit därför, tänker jag. Alltså för att där låg ju alla sådana ställen. Också väldigt mycket beautybehandlingar där, såg jag. Så det var mycket så här hårställen, nagelställen och så vidare. Så att det är ju ändå en trendig del liksom. Men det låg ju också där vårt förra hotell låg. Ja. Där låg det också 2 riktiga superrestauranger. Ja. I både Kvasten och nyårsmiddagen var ju på... Exakt. Och det var ju en bargata. Ja. Men det var ju 2 alltså, superrestauranger. Ja, det var ju verkligen en festlig kväll så att säga, som ni säkert har sett. Men ja, så det var också, men inte där Kvasten var inte för festlig. Nej, men där vi bodde, det var ju liksom, det var ju inte heller så här det mysigaste området. Men jag tror att om man är här på våren eller sommaren, då är det ganska nice att gå i den där parken. För det ska vara väldigt mysigt och fint där. Men absolut skulle jag kunna tipsa folk om att bo där. Det hotellet var jättenice, ändå ganska prisvärt för vad man fick. Alltså Ja, du kan verkligen. ändå bo där liksom ganska billigt. Så det skulle jag kunna rekommendera er alla. Man måste ändå ta sig runt med taxi eller tunnelbana hela tiden, för att allt ligger i så olika distrikt Men överallt. taxin är ju väldigt billig här. Väldigt billig. Alltså det kostar typ så 67 kronor att åka en resa. Ja, det Ganska kan vara långt, billigare än liksom. så. Ja, Så det är precis. verkligen... Så det skulle jag säga. Sen den här delen där vi är nu, vi ligger ju lite ovanför den här som är liksom the main turistdel. Där liksom alla flagships ligger, där största Olive Young, allt sånt ligger. Vad är Olive Young för något? Men där skulle jag ändå säga att det måste man ju besöka. Det är ju där det finns alla de här stånden där ni kan köpa massa mat på kvällen. Det är ju de största butikerna, det är ju ascoolt. Ja, jag tyckte att det var häftigare än själva matmarknaden, för jag gillade liksom mixen av exakt. att de hade liksom sålde matstånden i mitten, men det var med liv därifrån, det var musik, det hände saker. Ja, men du kan så här springa in på en butik, men du kan sen gå ut och äta ett kycklingspett och du kan liksom göra hela den där grejen. Jag är väldigt glad att vi gjorde det 2 kvällar. Alltså för vi gjorde ju både en efterrättsrunda med Bea, och sen så gjorde ju du och jag när vi åt lite mat. Men och jag sånt. tyckte också det var bra, vi gjorde ju det första vi gjorde. Ja, exakt. För då får man liksom, då får man det gjort. Vi satte liksom tonen där, tyckte jag. Och sen så kunde man gå med mer autentiska andra saker. Så jag skulle säga det turistområdet, även fast det är så turistigt, så skulle jag sätta det som en första grej att göra. Och sen skulle jag säga det här Feng Shui eller Feng Shui, ja. Vad heter det? Jag vet inte. Feng Shui. Den delen, för att det är absolut topp bästa liksom. Alltså om vi pratar pengamässigt, behandlingarna, laser och sånt, ganska dyrt ändå. Alltså kan jämföras med Sverige. Botoxen, svinbillig här mot i Sverige. Beautyprodukter, mycket billigare här än i Sverige. Maten, om du kommer på genuina ställen, inte om du kanske äter så här på hotellet, men Ganska mycket billigare skulle jag säga. ganska rejält mycket billigare. Typ idag då när vi åt den här lunchen som ni såg. Det var ju, vad sa vi, 300 kronor eller någonting. 230. Ja, så ni fattar, det är ändå mycket billigare. Taxi billigare, så man kan verkligen komma undan. Alltså på 7-Eleven, jättemycket där är ju billigt, så att man kan verkligen ändå komma undan billigt. Jag tyckte flygresorna, ganska dyr, hotell finns väldigt... Alltså Elin hittade, hon är ju så duktig på det där. Men hon, alltså du kan verkligen hitta flera dagar för... Hon pröjsade inte mycket mer än 300-400 kronor. Nej. 500 kronor natten. Exakt, så att, och det är ändå ett fint hotell i bra område. Så det kan man också göra. Så ja, vi älskar verkligen, vi har älskat Korea. Vi kommer komma tillbaka. Jag kan absolut varmt rekommendera det. Jag gillar det verkligen så jäkla mycket. Och kanske till stor del också för att maten är så god. Finns så mycket beauty. Och de är så framåt i liksom behandlingar. Så nu ska vi dricka lite te. Cheers! Och imorgon missa inte det, för då kommer mina absolut bästa tips och en tävling till er. Jag ville bara säga till er att det här var det jag fick med mig idag.
lugnande maskerna, SPF när man har gjort laser, det här glutamin som man tar på tungan som ser ut som powerpuff-pinglerna, matcha-choklad, såna här verkligen tips. Det är små mintbollar så när man biter i dem så får man eukalyptussmak i hela munnen. Den här SPF:en som ska vara perfekt under smink, den här SPF:en som jag har fått massa tips om. Såna här varma masker, perfekt att ha till planet sen. Magnesiumkräm för kroppen med en inbyggd gua sha som man masserar samtidigt. Och sen lite sheet masks och sen den här retinol liftingpadden. Och sen även här lite så. God andedräkt. Hörni, nu är shoppingturen klar och jag tänkte att jag ska tipsa er om vad är det man måste köpa om man åker till Korea i beautyväg. Jag har ju ändå gjort min research, jag har testat så mycket produkter under tiden jag har varit här. Och jag har nog kommit fram till de här måste-grejerna som man måste köpa med sig härifrån om man gillar beauty såklart. Och jag skulle först välja 10 tänkte jag. Det gick absolut inte. 20 tänkte jag. Det vet jag inte. Det blev inte riktigt 20 heller. Men jag tänker jag går igenom de här, berättar lite kort om dem. Och sen så gör vi ett litet svep på allt annat jag har köpt. För jag vet att många vill se allt jag har köpt. Men det är ganska mycket grejer. Så att jag tänker jag kan inte prata om varje grej. Utan mycket har jag köpt för att testa. Och då kanske jag får göra en video längre fram. Där vi typ säger så här, vad var de bästa grejerna jag testade som jag köpte i Korea. Men just nu så vet jag nog mina toppfavoriter i alla fall. Så jag tänker vi kör igång. Jag tänker att vi börjar liksom steg för steg. Vi börjar med rengöring. En grej som är väldigt stort här är Mung Bean. Så det här är en Milk Peeling Gel. Det som är mest intressant med det här är ju att det är den här Mung Bean som man ser jättemycket produkter som kommer just nu. Den är väl inte liksom storfavoriten i sig utan den är mer rolig för att det är den ingrediensen. Men en väldigt stor favorit här det är Dr. Althea som vi kommer se på fler produkter och deras cleansing balm. Och då kommer det här balmet upp så man vrider så man behöver aldrig gå ner med fingrarna eller någonting. Utan man vrider och så kommer det upp som små balmbitar. Den är helt otrolig för rengöring. Alltså de har så mycket rengöring här, det är helt sinnessjukt. Efter det då hörni, då tycker jag vi går på liksom serum och toners. Och för toner så är det ett nytt märke som inte jag har sett, men det här är superhypat här. De har även en egen butik och det var så långa köer och även jätteslutsålt på Olive Young. Och det här är då deras barriär och boost glow calming lotion. Så den skulle jag absolut tipsa om att kika in och de har även en egen flagship store om man vill titta på det. Även den här är en av deras mest sålda som är en glow mist. Så typ som, tänk er typ en serummist. Så att du skakar den för att det är också vit tryffel i den. Skakar den och den återfuktar, ger massa glow, lugnar huden. Kommer ofta i såna här storpack så att det är så här, köp 2, betala för 1. Så får man alltid en på köpet. Så det är ju väldigt trevligt. En av de mest populära grejerna just nu, det är att ha produkter i en moussform. Så att man gör serumet i moussform istället för med pipett för att man får in mindre molekyler när det är i mousse. Så när det kommer på huden så bubblar det ju till lite och sjunker in. Så väldigt många serum kommer just nu i den här moussformen. Så min favorit, det är det här märket som heter Menokin. Finns i olika typer, så jag har även köpt den blåa som är för fukt och den här är nog kollagen kanske. Ja, kollagen. Och så även Medicube här har en sån här rosa mask med den här laxsperma-grejen. Så det är supertips att testa de här och det verkligen sjunker in på huden. Du kan låta masken ligga på en stund och sen sjunker den in. Så de är väldigt roliga att ha. Ett stort varumärke om man vill jobba lite hudföryngrande, man vill jobba liksom, på pigmenteringar, återfukta, men mycket det här att man jobbar lite mer aktivt på huden. Så har vi deras Rejuran. Jag vet inte exakt hur man säger det. Men det här varumärket är jättepopulärt här. Det här serumet köper alltså hur många som helst. Så är det någonting jag skulle köpa med mig så är det absolut det här serumet. Tillsammans med kanske deras masker som kommer i massa olika former. Så det här är nya innovationer. Det är ju jättestort med laxsperma i typ alla deras produkter. Jag skulle säga att det är den populäraste ingrediensen just nu. Och ska man då köpa någon grej så skulle jag köpa det här serumet med mig.
Här hade vi även flera av de här maskerna från Rejuran. Så det här var Skin Protecting Mask och här har vi Moisture Treatment Mask. Och som sagt, populärt varumärke. Ett annat varumärke som faktiskt har börjat komma till Sverige, det är ju det här Dr. Althea. Och vi har ju en kräm hemma som heter typ 147, undrar om det är den, eller 345. De har 2 stycken olika, en som är mer barriärstärkande, en som är för lite mer aknehy. Jag har båda, gillar dem supermycket. Och det de har kommit med här, det är både misten, och den tror jag börjar komma in till Sverige. Jättetrevlig, lugnande, så bra. Men här har de även kommit nu med Glow Whipped Serum. Så det är också den här bubbelmask-grejen. Så man tar ut det som ett serum fast det är bubbligt. Så det här varumärket skulle jag verkligen köpa. Finns även på apoteken här. Sen är ju de här padsen, alltså något av det största här. Det finns pads i alla kategorier för alla problemområden för huden. Och de kommer ju då i såna här förpackningar. Och sen så är det ju blöta pads här i. Och de tar de inte bara så här och sveper över ansiktet, utan de lägger dem också för olika problemområden. Så typ som den här då som är en av de mest kända, som är AHA, BHA-syra, som jobbar då med att liksom rensa upp porerna, exfoliera lite. Då kan du lägga det på områden, kanske dra lite finnar och så. Så lägger du någon återfuktande på kinderna. Så det här jobbar de med jättemycket. Och en väldigt rolig produkt för att du får en produkt som är lätt att lägga som en mask. Så det skulle jag också köpa med mig hem. Det här märket, Iope, jag vet inte hur man säger. Det är en av deras mest sålda retinolprodukter. Så både den här vita, men den blåa är den mest populära. Så det skulle jag ha köpt om man vill ha en retinolprodukt. Då är det verkligen den som är på alla läppar just nu. Och jag köpte med mig de här maskerna, för det har jag också hört är väldigt bra. Och de innehåller ju retinol och att man kan lägga dem på kvällen. Men jag tror att jag ska köpa med mig den blåa retinolen också. Här har jag hittat någonting som har räddat mig. Alltså de här pimple patchesarna med små såna här mikronålar i som löser upp sig. Så när du trycker på det så känner du som att det är små nålar inne i huden. Sen löser de upp sig och ingredienserna går djupare ner. När man har fått en finne och sätter på den här, alltså jag skojar inte, den är borta dagen efter när du har satt den här. Jag fick den tipsad på Olive Young när jag frågade vilken som var deras bästa pimple patches. Och alltså jag vill köpa med mig alltså stor pack. För de här funkade så sjukt bra. Bea testade dem också. Samma sak för henne, bara försvann. Så absolut tips till er som kan få lite akne att använda den. På tal om akne så har vi en 3-stegsraket. Om ni lider av akne eller brukar få hormonella finnar och så vidare, då köper ni de här 3. De här köper man på apoteket här och den första, så man börjar egentligen med den längst ner. Så det är när man har röd akne. Så när du har en finne, då tar du på den krämen. När du har fått ett ärr, då tar du på den krämen. Och när du bara vill lösa upp porer och typ så här orenheter, man kanske vill vid näsan och så få upp lite blackheads, då använder man den gröna krämen. Man kan ju välja bara en av dem såklart. Men för röda finnar, när ärren börjar, eller liksom när finnarna har lagt sig. Och bara för att hålla huden ren och inte få finnar helt enkelt. 2 av de mest populära återfuktande krämerna här just nu, det är den här. Alltså jag skiter i att uttala alla namn för jag säger bara allting fel. Men den här i alla fall stärker hudbarriären, återfuktar. Det var ju det hon sa när jag gjorde behandling. Hon bara, herregud, du måste stärka din hudbarriär. Det känns som att vi lever i ett så kallt klimat, vi har torrt, vi har varmt och kallt, man går in och ut. Så stärka hudbarriären. Så det här är typ deras nummer 1 bästsäljare på återfuktande kräm. Så den superbra. Och det här Nambucin. Varför ska jag försöka uttala? Det här är också en av deras mest sålda återfuktande krämer. Återfuktar, lugnar, stärker hudbarriären, allt vad vi behöver. Och det här har ju börjat komma i Sverige och nummer 9 är jättepopulär i Sverige. Den har ju lite NAD plus i sig. Men den mest populära här är nummer 3. Och den är alltså tajtar ihop porerna, jobbar med att brighta upp huden, jämna ut hudtonen och så vidare. Så det här är sheet mask. Men hela det här varumärket är jättepopulärt här. Så det är väldigt roligt att kolla in. Och jag tror bara att vi typ har nummer 9 i Sverige. Biodance-maskerna, det vet ni hur mycket jag älskar, de som sjunker in i huden. Här har de kommit med dem med kaviar PDRN. Så det är ju också laxsperma, det är liksom överallt. Man kommer inte undan med det. De här maskerna är mycket billigare här och jag skulle absolut köpa de här som inte finns hemma. De här maskerna tycker jag också är ett måste. De är så roliga. Så det finns både varma och kalla. Och det man gör då, det är att man plockar ut dem ur en sån här liten.
Och sen så aktiveras den här när du liksom tar på dig den. Så då den här till exempel ger värme, så den liksom steamar och blir varm av sig själv. Så om du ligger, relaxar på liksom ett flyg, ett tåg eller någonting, ta på den och den värmer upp liksom huden runt ögonen så att det blir alldeles så här gossigt och varmt. Och sen så finns det ju då istället även kalla. Så då lägger du på det här över ögonen och då blir det iskallt. Så har du ont i huvudet, du känner dig trött, du kanske är plufsig, då tar du de här kalla istället. Jätteroligt, kostar inte många kronor, jättekul att köpa med sig sådana. SPF, dels så har vi ju, vi kan klippa in en bild på den här, den mest sålda här just nu. Den har vi faktiskt hemma så den kan ni klicka hem själva. Men om ni är här så tycker jag ni ska kolla in The Alba. Både den återfuktande och den här som då heter Tone Up Pink Correcting. Som jobbar lite med att jämna ut hudtonen, den liksom brightar upp huden lite. Superpopulära allihopa, de kommer alltid köp 2 betala för en. Och sen även Medicube här, deras Glow Sunscreen. Den är alltså som ett glowy primer, alltså den blir så fin på huden. Men här är liksom SPF, alla SPF är så bra. Det finns ingen som ger en vit hinna eller någonting. Det finns patches som du kan sätta på så att det blir liksom en patch i ansiktet istället för en kräm. Det finns pudervarianter. Det finns, ni vet, såna här cushion foundation som man trycker liksom en puderpuff i. Sådana finns med SPF, så att alltså gå lös på SPF, men kolla verkligen in de här om ni är här. På tal om det här, The Alba. Det här är den mest populära krämen just nu och det är deras C-vitaminkräm som har inkapslat C-vitamin. Så man ser liksom små gula bollar. Det är också väldigt populärt här med krämer där det är små bollar i som har mer liksom komprimerade, vad säger man, inkapslade ingredienser i dem. Så när du bryter dem så då kommer liksom ingredienserna ut i hela ansiktet. Så den här har jag fått jaga. Den har varit slutsåld på prick alla Olive Young. Hittade det på ett ställe. Hörni. Det är håret då. Väldigt mycket produkter här är ju för deras otroligt tjocka, fina hår. På mitt tunna skandinaviska hår så blir de lite feta. Så väldigt mycket av de här virala produkterna blir tyvärr för tungt, i alla fall på mitt hår som har verkligen det här tunna skandinaviska. Men en produkt som är jättepopulär, som även funkar på mitt hår, det är det här märket. Unove Deep Damage Treatment X. Den doftar helt sinnessjukt gott. Reparerar håret, stärker håret, återfuktar håret. Och så får man även en mini-variant. Det här märket, om ni lider av håravfall, kolla in det här märket. Det heter ju då Labou, typ. Den här är då en Hair Line Ampull. Så det här är, den har både hårbottenserum också, så om man har håravfall så tar man i hela hårbotten. Men det här då är en sån här, så du klickar fram det och där du har håravfall, typ här i vikarna, så bara rullar du in det. Och ingen av de här produkterna gör håret fett. Så det här varumärket skulle jag verkligen ha kollat in om man som sagt lider av håravfall. De har också schampon och så. Men just deras serum och den här för vikarna. På sminkdelen så har jag köpt massa olika grejer. Där är ju mer så här roliga grejer. Mycket cushion foundation om man gillar det. Jag gick till ett ställe och fick göra min egen nyans. Tir har ju en skitstor butik här. Så där kan man gå och få en analys av sitt ansikte. Få rätt nyans. Men det jag tycker ni ska testa, det är de här puffarna som man tar foundation med. Det här är väldigt stort här. Det finns till alla cushion foundation. Så de här kan man också köpa på Olive Young. En annan grej, Shiseidos ögonfransböjare som vi betalar 500 kronor för hemma. Den finns för 120 kronor här. Och det är min bästa ögonfransböjare. Så det ska ni passa på att göra. Allt det här är ju mycket billigare här än i Sverige såklart. Så typ den här 500 kronor i Sverige, 120 kronor här. Även då med Dr. Althea och de som har kommit till Sverige. Mycket billigare här. Men det är så mycket produkter som vi inte har också som är roligt att kolla in. De har väldigt mycket kosttillskott även här, precis som jag gillar i LA. Och det här är deras mest sålda. Det är probiotika i pulverform som man inte behöver blanda med någonting. Utan det är ett pulver som du bara häller på tungan och så bara löser den upp sig och smakar lite citron. De har det för allt möjligt. De har det med kollagen i, de har det för viktminskning, de har allt möjligt. Men det här är den klassiska. Så bara probiotika varje morgon på tungan. Håller också huden fin, så det är väldigt viktigt. De här är också jättekul. Det här såg vi i Isabelle Adrians badrumsskåp. Så det är munskölj i portionsförpackning. Så att du kan ha med dig i väskan. Det finns väldigt mycket munvård här. Och sen så är det här deras bästa setting mist. Man tror ju att det ska vara en sån här aerosol som bara blir torr, alltså som en hårspray. Men kolla den här misten. Så det är en setting spray. Men det är den tunnaste,
finaste misten och sminket sitter så jävla bra. Så den här ska ni absolut köpa hörni. Sist men inte minst ska jag plocka fram de här grejerna. Såna här masker, det får man alltid när man gör behandlingar här. Det är ju som, det blir en tjock, vad säger man, smet. Och så smetar du över hela ansiktet, stelnar, plockar bort den. De här kan du köpa i alla olika typer vad du vill ha. Det här är en cooling mask, blandar med vatten på ansiktet. Den blir iskall, perfekt om man har gjort treatments och så vidare. Sen, bästa lipbalmet någonsin. Vi gjorde ju en lipblush så jag har behövt använda lipbalm hela tiden. Det här köper du på apoteket här. Alltså det läker läpparna över natten. Så den här ska ni absolut köpa med er hem. En annan apoteksprodukt som är deras mest sålda, det är den här krämen. Och den stärker hudbarriären, återfuktar ansiktet, kostar typ 60 kronor. Den är sinnessjukt bra. Jag har sett så mycket om den här också, hur många som använder den och man får verkligen glow, den reparerar. Superprodukt. Även den här hörni är också från apoteket. Den här har ju börjat komma till Sverige. Det är en retinolprodukt. Isabella Adrian visade den i sitt badrumsskåp. Kostar också typ 60 kronor här. Jättebra retinal. Så det är steget över retinol. Så väldigt bra. Alltså billigt och skitbra produkt. Sist, men inte minst kompisar. De här kanske ni har sett är ganska virala, att många köper när de är här och testar som snacks. Och just den här, Real Pizza Bagel Chips, den är så jävla god va? Så ja, de här, kolla in på snackshyllorna, även deras drycker som man kan hälla över is och så vidare. Ja, kort och gott, då har man glömt en grej. Immunshotterna, de här tycker jag är så kul här. Så då är det alltså allt multivitamin. 2 tabletter först, så då får du 2 vitaminer i tablettform. Sen dricker du den här shotten som också är fylld av vitaminer. Det här gör de typ varje dag för att hålla sig frisk och härlig. Hörrni, det här var allt från den här vloggen. Ni kan också nu vinna ett kit med alla mina favoriter. Jag har ju köpt extra till er. Och också bra när man har köpt 2 och betalat för en här. Så att jag har massa produkter till er. Så in här under videon och tävla om dem. Och tack snälla för att ni har tittat. Glöm inte att likea och prenumerera så ses vi nästa gång. Hejdå!